Och du har publikens kärlek. Du märker ju det när du går på gatorna. Alltså, det är faktiskt fantastiskt, Malou. Jag menar, idag var en hel skolklass med så här 8-9-åringar som bara skrek och alla skulle ta selfiebilder. Och det är folk på affären. Och häromdagen så gick jag och min kille på bio. Och då säger de som säljer biljetterna, men gud, har du verkligen tid att gå på bio? Ska inte du träna? Och sen så blev det så här, jo, men jag har tränat så här 5 timmar idag. Så gick jag och skulle köpa smågodis. Ja. Och vad säger de då? Ursäkta, men ska du verkligen käka godis? Och då känner jag så här, men herregud, ska jag inte ens få käka smågodis?